Tjena allihopa och varmt välkommen till en ny video här på min YouTube-kanal. I dagens video tänker jag testa med att tolka Twizzle så här. Och det är någon, typ man kan nästan säga att det är typ som en pingvinstor, men det är typ polka-aktigt. Så att sen får någon näbb en bra bild på den här. Där kanske. Så vi testar ett tasting, tar vi. Ja. Närbild, så här. Luktar mycket polka i öron faktiskt. Mjuk och god, smakar polka i öron. Det är god. Jag älskar mynt och polka som jag gör faktiskt. Det har faktiskt hänt någonting på mig. Så att jag... Så den kan faktiskt få faktiskt lätt en TFT faktiskt i form. Jag hoppas att ni gillar videon och testar polka twist. Så hörs vi syns vid nästa video. Ciao, ciao.